Jag kommer ihåg tiden när jag själv var liten så tänkte jag: tänk om någon person kommer och ger mig 1000 kronor just nu, vad skulle jag göra då? Och jag kommer ihåg att jag hade liksom tanken: jag ska springa till tv-spelsbutiken, jag ska gå och köpa varenda spel som finns, och sen av alla pengarna som då finns kvar ska jag då köpa allt tuggummin. För att när jag var liten så kostade då tuggummin bara 50 öre styck. Och när jag liksom fick pengar, jag räknade aldrig pengarna i kronor, utan jag räknade faktiskt i tuggummin. Så fick jag då 5 kronor, då hade liksom räknat jag i mitt huvud: jag har 10 tuggummin. Men så är ju tyvärr inte fallet idag. Tuggummin priserna har ju dessvärre stigit, och ja, jag tänker att idag ska vi då helt enkelt ta reda på: vad gör en 4-åring med 1000 kronor? Katalea! Kom! Idag tänker jag att vi ska spela in en liten video utöver det vanliga. För jag tänker som så här att vi ska göra ett litet experiment idag. Du ska få av mamma och pappa 1000 kronor, och du får göra exakt vad du vill med dem. 1000 kronor är väldigt mycket pengar. Hur känner du så här? Har du liksom någon tanke? Prata lite med våra tittare. Det känns att jag vill åka till bus, men först äta mat och sen handla och sen åka till busfabriken. Alltså, du har ju redan gjort den värsta planen för det här. Du vill alltså åka och handla, du vill åka och äta, och så vill du åka till busfabriken. Men vad tänker du att du liksom ska spendera dina pengar på då? Jag kan för att köpa smink. Smink? Ska du köpa smink? Ja, du får helt enkelt göra exakt vad du vill med dina 1000 kronor, Katalea. Och vi kan säga som så här: ge oss 10 000 tummar upp så kommer vi göra exakt samma video fast med en 7-åring och därav Jason. Men ja, idag ska vi då ta reda på: vad gör en 4-åring med 1000 kronor? Varsågod. Tack. Det känns att jag älskar att hålla i pengar. Älskar att hålla i pengar? Men Katalea, ja. Idag är det du som bestämmer. Mm. Vi ska göra exakt allting som du vill idag. För du får liksom bestämma helt själv vad du vill göra med dina pengar. Äta McDonalds. Vill du äta McDonalds? Okej, då, vad ska du äta McDonalds då? Happy Meal och ta apelsin. Eller ta fan Coca-Cola. Fanta, apelsin eller Coca-Cola, vilken dricka ska du ha? Coca-Cola. Coca-Cola. Men alltså, du har ju då 1000 kronor, du kan köpa exakt vad du vill på McDonalds. Mm. Vill du kanske ha en glass, så kan du få det. Vill du ha en milkshake, kan du få det. Vill du ha en blodpudding, kan du få det. Jag vet vad jag vill ha. Okej, okay, vad vill du ha då? Oreoglass. Vill du ha en Oreoglass med? Ska vi gå mot McDonalds då? Ja! Varsågod Katalea, fick du din Oreo-glass med? Ja. Vilken lyx! Först ska jag öppna glas. Oj! Så där Katalea, är du mätt och belåten? Ja. Vad ska vi göra nu då? Jag har hittat något där jag kan handla där! Vill du att vi går in där? Okej. Okay. Vad tänker du handla här inne då? Lite godis och massa grejer. Godis och massa grejer, men det är inte lördag idag va? Behöver du ha en korg, Katalea? Ja. Varsågod. Mm, jag vet inte vad jag ska ta. Finns det så mycket? Ja, du väljer själv. Om du tycker någonting ser bra ut, pappa kan ju ingenting och smink, vet du. Det är du som kan, du och mamma. Det här är bara vuxen. Okej, okay. Vad vill du ha då? Barnsmink? Ja. Jag vet inte om de har det. Du får kolla runt lite och kika. Vampar. Är det för mycket att välja mellan? Det känns att jag vantar. Okej. Okay. Frozen vantar. Ja. Ja. Vad är det för någonting då? Får du klistermärken? 450 stycken klistermärken för 18 kronor. Ja. Ja. Du har hittat allting här i badgrejer. Badgrejer? Ja, den här badbomben. En badbomb med anka i? Ja. Wow! Den får jag stoppa i. Så. Här uppe har de mer saker som du inte riktigt når. Här har de såna här foam makers, det är såna här som gör skum, vet du. Vill du ha en sån? Jag har sett något där, någon ny tvål. Det där är blåa, som låter skjuta
Vill du ha en sån? Ja. En Baby Shark-tvål? Ja, som låter. Låter den? Ja, vi har sett den på TikTok. Okej. Okay. Ja, ja, det står faktiskt Singing Hand Wash. Ja. Vill du ha den? Ja. Okej. Okay. Jag har sett den här som låter. En sån här som låter. En hundleksak? Nej, det behöver vi inte. Nej, nej, nej. Jag har sett något här så jag vill stoppa in i korgen. Åh, oh, det där gillar ju du. Ja! Doritos? Ja! Okej. Okay. Jag har sett något här. Peanut butter cup. Kolla läsken där då. Det är våran! Det är foxläsk! Ja! Ja, vad knasigt va? Jag har sett något här. Vill du ha en sån här? Ja. En sån? Ja. Okej, okay, varsågod. Wow, här finns det väl fullt av godis som jag vill välja på. Okej, okay. Ja, du får ta vad du vill. Ja, jag har sett något här. Det här har vi ätit för länge sedan. Ja, det har vi minsann gjort. Ja, de, där hamnar, de där hamnar i hela huset när du äter dem där. Men det är du som bestämmer. Jag har sett något här till Jason. Ska du köpa till Jason? Vad snäll du är! Här finns en riktig... TikTok har alltid önskat mig. Har du alltid önskat dig TikTok? Ja, så jag kan bara käka hemma. Som du kan äta hemma, ja. Ja, varsågod. Känner du dig färdig här? Ja. Så där då, Katalina. Det räcker bara på 190 kronor. Du har då 743 kronor kvar. Vad känner du att du vill göra nu då för resten av pengarna? Gå till leksaksaffären. Leksaksaffären? Ja. Är någon speciell leksak du skulle vilja ha eller sådär? Eller ska vi bara gå in och kolla? Vi ska bara gå in och kolla. Okej, okay, då går vi då. Kom. Ja. Massa tjejgrejer. Ja. Och så här kan jag ta. Vill du ha en sån? Vad är det för någonting då? En liten överraskning där inne. Ja. Vilket slime ska du ta? Ska du köpa slime? Ja. Jag har hittat något där. Ett ägg. Det här är typ en bajskorv. En bajskorv slime? Ja. Ska du ha den? Ja. Oh, så där då Katalea. Nu har du då 445 kronor kvar. Du kan handla mer om du vill. Eller vad vill du göra? Det känns att jag vill gå till busfabriken för att jag vill bjuda Jason. Vill du bjuda Jason? Ska han också följa med till busfabriken? Jag måste säga att det var sjukt lugnt här inne idag. Farsan då? Taggad? Hoppa lite studsmatta? Ska vi testa sen Ninja Warrior-banan igen? Inga problem, jag har en fot till. Man får väl inte ha några skor här inne? Nej, det har Jason faktiskt rätt i, farsan. Man får inte ha skor här inne. Kolla vad som står här. Inga skor i leklandet, farsan. Ja, men jag är ju utanför. Okej, men då stannar du här. Ja. Hej då farfar! Oh shit, jag gick in i gubben! En elefant! En elefant? Nu går vi och kollar! Jag har hittat något här som jag vill ha! Okej, okay, vadå för något? Någonting som finns här. Jaha, du känner inte att du har köpt tillräckligt med godis idag då? Eller? Det känns att jag vill ha allt som helst. Vi gör så här, vi går och leker lite först. Och sen så har ju du jättemycket pengar kvar. Och de har ju faktiskt den här klomaskinen där borta. Ja! Men ska vi börja med att leka lite? Ja. Eller? Först så tycker jag att vi ska ta ett sånt. Okej. Okay. Ja, det är du som bestämmer Katalina. Men det jobbiga är ju att det är pappa som får gå runt och bära på allting. Vad kostar den då? En tia? Här har du en tia. Ja. Vart ska jag stoppa in den? Du stoppar in den där uppe. Ja. Så, får du öppna. Oj! Ah! Vänta, studsboll! Wow, vilket studsboll du! Ja! Det känns att jag vill vara någonstans här. Okej då, gå och visa. Jag kan lägga den i fickan.
Hur visste jag att det där skulle komma? Har du roligt, Katalia? Ja. Jason berättar precis en sak som vi har alltid undrat vad det här är för någonting. Kan inte du berätta vad det är för någonting, Jason? Man ska så här. Man ska klättra upp där. Men egentligen så, vi trodde först att det här var sådär en vanlig grej. Man ska... Ja, en vanlig klätterbana, man bara ska klättra upp. Ja, och så skulle det skulle vara svårt. Men egentligen såg jag på en video på TikTok. Eller YouTube. Och så åker och ska man, egentligen ska man hoppa ner där. Då man exakt, man ska liksom klättra upp och sen ska man bara typ hoppa rakt ner och så typ tydligen ska man studsa liksom mellan de här på något sätt ner. Och jag tänker ju så här, i vanliga fall så hade jag sagt farsan, testa det först. Men ja, du har en liten ursäkt, vilket då gör att då jag måste ta och testa det där. Alltså jag kommer stendö. Okej då, kära vänner, jag är då högst upp, nu kör vi! Aj! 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 Min axel gick ur led, jag skojar inte alltså! Aj! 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 Det där var så sjukt smärtsamt, alltså shit, jag tänkte inte på det. För det första, när jag liksom kastar mig ner, så jag kastar mig ner, det första bandet hamnar här. Och vissa av de här banden fungerar som en gummisnodd medan andra är stela. Min arm hamnade runt en stel, den fastnade, jag fortsatte glida ner. Själva axeln klickade till. Sen kommer det till band. Ja, ni kan gissa vart det bandet hamnade. Och bara schmack! Samtidigt som jag hängde i axeln. Alltså vad obehagligt. Ah, jag tror inte armen är ur led i alla fall. Men jag tror den hoppade ur led. Alltså det var så här liksom, när jag körde ner. Det liksom klickade till. Men det känns lugnt nu. Alltså herregud, dålig idé farsan. Vi är inte smidiga. Vi låter Thomas och Malin göra såna här saker. Vi helt enkelt håller oss till att bygga saker. Så där då, Katalia. Du har köpt en slush där, ser jag. De tog tyvärr inga kontanter här så jag var tvungen att betala med kort. Men du har då 236 kronor kvar nu. Vad känner du att du vill göra för dem då? Köra klomaskiner. Ska du köra klomaskiner då? Ja. Tror du kan vinna på någonting på dem då? Jag ser på TikTok, man måste hålla, man ska inte släppa, man måste hålla. Ska vi gå och testa? Ja. Okej då, Katalia, vilken vill du vinna då? Den här. Vill du köra den där? Jag tänker du ska få köra helt själv, alldeles själv. Tror du klarar det? Okej, vi tar och stoppar in en tia där. Ja. Och så stoppar vi in en till tia. Katalia, du har två stycken! Va? Du har två stycken! Oj! Ja! Du har två stycken, Katalia! Oj, oj, oj! Oj! Snyggt, Jason! Ja, Katalia. Pappa, jag ska vara helt ärlig med er. Jag har jätteont i axeln. Jag vet inte vad det var som hände. Men nu med tiden gör det bara ondare, ondare, ondare. Jag tror att det liksom poppade ur led. Men att det liksom poppade tillbaka på direkten. Och alltså, det gör så sjukt ont. Men Katalia, har du haft en bra dag? Hur känns det att spendera 1000 kronor? Hemma. Sen så går jag bara käka upp godis. Du har köpt massa godis och badbomber idag, massa knasigt. Men kära vänner, vill ni ha del 2, ge oss då 10 000 tummar upp så ger vi helt enkelt Jason 1000 kronor och han får göra fritt vad han vill en hel dag. Stort tack för att kolla, vi hörs helt enkelt i nästa video. Säg hej då! Hej då!